Nej, det var skitläckert. Det mm. var jättehäftigt. Intronumret var just som så att ansamben, eh, förutom jag då klev in och körde eh, ett Queen-nummer med ja, svensk text. Då. Eh, –'Välkomna hit till Täljerevyn', sjöng de. Liksom. Och allt det där avbryts med att jag kommer in som gammal farbror och säger ja, 'Hej, vad roligt att alla har kommit för att höra om mitt första år i Täljerevyn' Och få göra den entrén liksom och så applåder av publiken. Där är han, nya valpen liksom. Och, nej, det var skithäftigt. Hej och välkomna till Täljepoddens 32 avsnitt. Idag ska vi prata om kultur och skådespel. Jag har pratat med Gustav Jelsing som är 22 år gammal. Han är skådespelare, musiker, dansare. Ja, en multitalang helt enkelt. Vi snackar även om hur skådespel kan hjälpa seniorer och om skillnaden på teater och tv med mera. Du lyssnar på Täljepodden. Jag heter Tröst Evans. Flygplansläge, det duger va? Nu flyger vi. Är vi. Låter vi bra eller? Ja. Alright. Ja, hej Gustav Jelsing. Hej Truste! Hur är läget? Det är bra. Det är jättebra. Mm. Hur är du själv? Jo, det är faktiskt väldigt bra. Mm. Eh, kul att du är här. Eh, vad har du hunnit göra idag? Det är ju, klockan är väl runt ett, va? Klockan är runt ett. Vad är det för dag? Det är lördag. Ja. Eh, jag har sovit ut. Mm. Jag har en ledig helg. Mycket skönt. Sen har jag hunnit duscha och fixa lite, käka frukost och ta det lugnt helt enkelt. Haft en skön morgon. Ja, också. verkligen. Men är det, dina helger är de ofta uppbokade annars? Ja, det är de. Jag går i skolan om dagarna, veckodagarna, så då mm. får man passa på och jobba under helgen. Det är ofta då man får lite schyssta gig och så också. Mm. Okej, okay. du, jag tänkte. Det är ju den 18 mars idag, 2017. Mm. Eh, och det är det sista dagen för årets upplaga av Kulturfestivalen Kul för dig och mig. Mm. Och Du var ju med och invigde den. Precis. För en vecka sedan. Du mm. eh, var ju där med ditt dragspel mm. och eh, några kollegor. Precis. Vilka är de? Eh, det är Gustav Vasblund, Henrik Kennerö och Lars Wittlock Vi är kompisar sedan länge. Och har, och har lirat uh, musikal i Södertälje uh, väldigt länge. Man kan väl säga så att vi började med, N när vi blev ett gäng så var det på Tor Källberget. jag fick för mig att, ah, men fan vad roligt det skulle vara att lira dragspel på Tor Källberget och sjunga gamla uh, skillingtryck och gamla visor. Mm. Uh, och de hockade på då, Henrik på ståbas och, och Lars på tvättbräda. Och sen Augusta kommer med på, uh, på lite senare tid där nu. Uh, och så fick vi då förfrågan att lira på, på Kult för dig och mig i festivalen. Och då fick vi anpassa låtarna lite, kanske inte köra så mycket skillingtryck utan mera slagers och all, allsångsbitar och sådana dansvänliga, det. Klapp, klappvänliga låtar. Men i ett band då? Ja, det kan ha, man har säga. Ni ett namn? Ja, vi, vi heter lite olika sådär som man gör i band. Vi började väl med att heta Luffarorkesten, men då insåg vi att det fanns andra som hette liknande. Sen bytte vi namn till, vi hette Kringelorkestern ett tag, lite knutet. Men just nu är det Vagabunderna som är mm. vårt namn. Mm. Ja, det är ju klart, det där med bandnamn är ju är ja, det... svårt ibland kanske. Känner du till, ja. <laughs> ja. Hörru du, eh, mm. jag tänkte vi skulle prata mer om eh, ditt musik Du har ju många talanger vad jag förstår. Eh, och mer om ditt musicerande kanske lite senare. Mm. Eh, men jag tänkte vi kan i alla fall börja med dragspelet. Ja. Eh, som det handlar om det här bandet kanske. Mm. När började du med det? I somras. Eh, okay. ja Ja, det var ju just det att eh, Tor Kjellberg skulle ha sin 1800-talsvecka. Och jag spelar ju dockteater på Tor eh, Och tyckte att det vore för jäkla roligt att blanda in mer musik. Och mm. Jag spelar ju ukulele annars också. Men det är inte så himla 1800-tal. 1800 utan då var det bättre med dragspel tyckte jag. Just det. Eh, så jag beställde dragspel. Och eh, gav mig fan på att jag skulle lära mig det. Mm. Jag fuskade lite. Kan man säga. Alltså, en person som spelar dragspel kanske skulle säga ja oh, Gustav, du behöver öva lite mer. <laughs> okay. Men en person som inte spelar dragspel kanske säger att oh, schysst, det mm. ja det svänger. Det ser väldigt bra ut liksom. och låter bra. Så. Ja, ja, men vad bra. Tack så mycket. Mm. Men alltså, då har du ju kanske... Ja, du har spelat ukulele förut innan. Mm. Men liksom var man kan väl säga att du kanske har lätt för att lära dig ett instrument då, eller? Ja, jag är något av en instrumentsamlare. Mm. Så, och jag menar piano och dragspel är ju ganska närbesläktat. I alla fall om man har ett piano och dragspel. Så, keyboard har jag ju hemma. Jag har gitarrer, jag har ukulele, jag har dragspel och lite av varje helt enkelt. Mm. Tycker det är kul med lite udda instrument. Sånt som kanske inte alla andra spelar. Mm. Just. Vi mm. kommer tillbaka till det där. Mm. Uh, jag tänkte vi kanske ska börja med... Är du född i Södertälje? Jag är född i Södertälje. Ja. Var är du uppväxt någonstans? Uppväxt i Karlhov. Mm. Uh, Björknäsvägen. Okay. Mm. Hur var det att växa upp där? Ja, men det var schysst. Jag har en syra som är två år äldre. Uh, och vi hade kompisar liksom i, i området, området där. Och, och Hela somrarna var man ute och, och latsade. Det var mycket... Äventyrslekar och kull. Mm. Såna grejer. I mean, det, var, det var bra. Hur många syskon har du? Jag har Fyra. Syskon. Mm. En storasyster. Sen har jag en lillebror, som heter Oskar. Och så har jag två som heter Frida och Alva. Okay. Mm. En stor familj. Då. Ja. men visst. Morsan och farsan är skilda sedan jag var sex år. Mm. Så Oskar är på mammas sida. Och Frida och Alva är på pappas sida. Så det är sådana halvsyskon som man säger. Just det. Mm. Var gick du i skolan någonstans då? Eh, från sex sexårs till sexan gick jag i Kringlaskolan. Mm. Eh, vi flyttade runt ganska mycket i den skolan. Den har ju varit i lite alla möjliga olika lokaler. Eh, men det var en bra skola. Sen flyttade vi till eh, Pershagen. Eller morsan flyttade till Pershagen då. Och då blev det Pershagensskolan av mm. naturliga skäl. Just det. Mm. Var det någon skillnad mellan de skolorna som, där, som du upplevde? Eh, nej, inte så. Kringlaskolan var en ganska liten skola. Persagen skolan var inte så stor då heller. Mm. Eh, så ja, båda ganska små skolor. Mm. Men det är ju ganska coolt. Då känner man de flesta liksom, eller vet. Mm. Ja. Hur, vad tyckte du om skolan annars? Liksom? Var det... Gillar du att studera? och så? Nej, det kan jag verkligen inte påstå. Jag har alltid lagt mig på en väldigt bekväm nivå. Jag tyckte att ja, men G räcker ju. Det är väl godkänt man vill uppnå. Sen, sen ämnen som jag tyckte var kul, de gav, gav jag mig fan på liksom att, att ge allt i. Jag tyckte det var roligt med musik, jag tyckte det var roligt med hemkunskap, bild. Idrott tyckte jag var kul, men jag har absolut ingen idrottsförståelse. utan... Ja. Okay. Jag hade nog mest roligt på de lektionerna bara. Mm. Ja, så alltså du hade dina ämnen liksom som var? Ja, men visst. Och matte och svenska och engelska och så där. Det. Mm. Nej, kämpade inte mer än vad jag behövde. Mm. Du, jag tänkte du, när du är åtta år gammal så går ju du med i Södertälje Teateramatörer. Det stämmer. Hur kommer det sig? Ja, det är nog främst min. Mitt bristande sportintresse tror jag. Pappa är en sportfåne och vi provade alla möjliga olika sporter för mig. Jag provade innebandy ganska länge och curling och orientering och sådär Men det slutade med teater då. Mm. Och där kände jag direkt att jag fick blodad tand och kände mig som hemma. Okej. Okay. Mm. Så att när du började där som alltså åtta år gammal, liksom, vad är det man får göra då? Det är mycket fokus på lek i början. Uh, att känna sig bekväm med att plocka bort alla spärrar man har i huvudet och bara, bara köra. Mm. Uh, ta fram de första impulserna. Att våga uh, leka inför folk. Uh, aj, det är jätteviktigt. Just då kanske man inte fattade det. Liksom. Ja, men vad har det här med teater att göra? Vi, vi leker ju om dagarna. Vi gör ju liksom lekövningar. Men det där har jag förstått nu. Och senare år, att det där är superviktigt och mm. ha det som grund. Att känna sig bekväm i, i att fantisera och att leka. Uh. Blir det några föreställningar man är med i då också? Eller är det mer bara liksom sidan av? Det? Nej, vi gjorde föreställningar också och då var det ju nära och kära som kom. Mm. Jag kommer ihåg den första vi gjorde hette Slottet. Hette den första föreställningen jag gjorde i SDA. Åtta, nio år gammal mm. var ju då. Vem spelade du då? Då spelade jag en karaktär som hette Ragnar. Vi fick liksom skapa våra egna karaktärer. Mm -hmm. Då ville jag heta Ragnar och så hade jag Backslick och eh, Skinnpai. Det tyckte jag var häftigt. Mm. Det var en väldigt tuff karaktär faktiskt. Mm. Vad, vad gjorde Ragnar då? Liksom på, ja, vad gjorde han för hyss? Eh, Ragnar hade en stor förkärlek till sig själv. Han, han påstod att han var bäst i världen. och sådär. Det var väldigt roligt att få spela en sån karaktär, rakryggad. Och, och inte särskilt älskvärd av alla andra kanske. Men han, han själv uppskattade ja. sina gärningar. Men var kom han ifrån? Liksom? Själva föreställningen handlade om eh, ett gäng som blev, som blev ditsatta i ett slott. Och eh, det var som en reality show kom vi på. Att, ja, men det här måste vi göra. Eh, vi sätter ett gäng i ett slott så alla fick bestämma sina egna karaktärer. Och så, så körde vi på det. Så hade de lite uppgifter de skulle göra. Här på slottet. Mm. När de var där. Mm. Du verkar komma ihåg det ändå rätt? Så. Ja. Det är ändå första liksom mm. första föreställningar jag gjorde. Så det betyder ju jättemycket för mm. mig. Det var ju det som gjorde att man ville fortsätta. Men Hade du liksom för övrigt teater inom familjen och sådär eh, Nej, varken musik eller teater. Från morsan eller farsan. Det är farmor närmsta som var. Hon spelade i Det eh, var primadonna där som det mm. hette då. Eh, så det är väldigt roligt. Hon, hon uppskattar otroligt mycket att jag håller på med teater och revy mm. nu. Hade du liksom några förebilder då, som ung när det gällde teater? Eller? Alltså, inte som liten på det sättet. Jag, jag, har, alltid, jag har alltid liksom fastna för det jag tycker det är kul. Att när jag ser någonting och tänker att det där är roligt. Då är det då är det, det jag vill göra också. Mm. Uh, och det är alltid min tanke när jag kliver upp på scen. Att jag eftersträvar det jag själv vill se. Uh, ja, det har hjälpt mig mycket. Mm. Uh, uh, uh. Okej. Okay. För jag... Um, som jag tror att du är 12-13 någonstans. Så mm. är det ju med en uppsättning. Av Oliver Twist. Ja, just det. På Tor Ja. Och det är väl genom med STA också, misstänker Precis. jag. Precis. Och du spelar ju Oliver där. Ja. Jag hittade ett YouTube-klipp där, <laughs> okay. där du blir intervjuad lite kort. Ja. Om din roll då. Och, och du sa egentligen så här, om jag bara parafraserar. Liksom, att mm. Utmaning med, roll, med rollen som Oliver är att pojken är ju så korkad. Ja. Att ja, det var en utmaning för dig. Ja. Tyckte du det eller? Måste jag komma, komma ihåg, det här var ju <laughs> länge sedan. En väldigt rolig intervju för övrigt. Jaha, det, det var det? Vad ja. Ja, bra, får jag, får jag kolla på. Uh... Jo, så här, det, det var en väldigt, det är ju en stor karaktär, det är ju titelrollen liksom. Det är fantastiskt roligt att få spela det. Men, men hela pjäsen så kastas han ju bara runt. Uh, han driver ju inga grejer själv i föreställningen utan han, han kastas från barnhemmet till dödgrävan till uh, tjuvgänget mm. till den här fina familjen. Och just det just är bara fram och tillbaka. Man får följa den här stackars pojken som bara mm. slungas genom föreställningen. Mm. Och naivt köper allt han är med om. Just det. Mm. Så det var det du reflekterade över kanske? Ja, jag tror det. Ja. Men var det liksom... Eh, din första sådär, lite större roll, eller? Ja, det var ju någon form av startskott för mina tankar om att det är det här jag ska syssla med. Mm. Tror jag. Uh, det var det. Höll ni på, uh, håller man på hela sommaren då? Eller? Mm. Uh, då blev hela sommaren blev tillägnad mm. uh, sommarteater på Tore Jag kommer mm. ihåg jag hade en ledig dag den sommaren och den spenderade jag på stranden och gjorde ingenting. Mm. Det var skönt. Men hur är det att ha ett sådant sommarlov liksom? Till skillnad från kanske tidigare? Uh, ja, men Det var kul. Jag menar det, man, man får ju tillbaka lika mycket som man ger. Uh, all den energi man pumpar ur sig får man ju, får man ju igen av mm. föreställningar, av repetitioner och så vidare. Mm. Ja, Det är kul, kul att vara sysselsatt också. Mm. Jag blir lätt uh, uttråkad annars. Jag okay. jag inte har en massa att göra. Så det passade dig rätt bra då kanske? Det gjorde det. Uh -huh. mm. uh, men visst är det så att du uh, det var lite premiär också för att börja sjunga liksom, offentligt sådär. Mm, det var det ju faktiskt. Det var första gången jag sjöng. Mm. Eh, hade jag hade ju aldrig liksom reflekterat över det innan att ja, men det kanske kan höra ihop med teatern. Eller det kanske man kan göra samtidigt. Och jag, jag hade ju ingen aning om mina sångkunskaper heller då. Men eh, det var bara att och köra. Mm. Eh, det var roligt. Och det kom naturligt? Liksom, eller? Ja, det gjorde ju det. Jag har, alltid, jag har alltid tänkt mig att det är lätt att kunna skådespela sig till att kunna sjunga. Jag Är duktig på att skådespela, men då kan jag ju även låtsas att jag kan sjunga. Eller då kan jag även låtsas att vara självsäker i annat som jag kanske egentligen inte är så van vid. Mm. Så du använder dig liksom av skådespelandet för att kunna? Absolut. Ah. Det gäller ju att gestalta musiken, tänkte jag, mm. mer än att vara duktig sångmässigt. Mm. Men sen har jag fått mer smak för sångmusik och Mm. också. Mm. Eh, jag tänkte musiken. Mm. Du spelar ju flera instrument. Mm. Ja, dragspel, ukulele har vi pratat om. Eh, Panjo tror jag. Ja. Har ja, jag missat några instrument? Piano har du nämnt. Ja, äh, men jag spelar li lite av varje. Det, det har också blivit en sån här grej att eh, Jaha, här behöver vi det instrumentet i någon konstellation. Eller nu ska vi lära den här låten, då behöver vi det instrumentet. Då ger jag mig fan på att lära mig det. Antingen lånar instrument från någon eller mm. köper. Det har jag gjort några gånger också och funnit, funnit en ny kärlek liksom. Mm. Mm. Så vad då Så ditt musikintresse egentligen är kopplat till teatern då? Ja, det kan man absolut säga. Det började väl med när vi skulle sätta upp Grease och då, skulle, då hade jag också en solosång och skulle lira gitarr. Uh, och Jag hade ingen, ingen relation till instrument eller gitarr då. Uh, men jag lärde mig de fyra ackorden jag skulle lira. Det var inte jättesvårt. Och tänkte att ja, men fan vad kul, vad man skulle kunna kompa sig själv när man sjunger. Så jag gick till musikaffären och tänkte köpa mig en gitarr. Men mm. den var så himla dyra, så jag köpte en ukulele istället och oh, ja. fastnade för den. Uh, Något roligt Jag kan fortfarande inte spela gitarr ordentligt. Mm. Det är alldeles för många strängar och ett alldeles för stort <laughs> instrument. Ja, <just> det. Ah, <laughs> om man ja. jämför med ucken. Mm. Men hur många instrument har du då? Oj. Jag vet faktiskt inte. Va, mm. Vad kan det vara? Snackar vi om ett helt rum fullt? Ja, grejer. nästan. Alltså, det är för många i alla fall. Jag borde, borde väl göra mig om med några stycken. Uh, ja, men ett 20-tal då. Och sen, sen har jag ju massor med små plock också. Jag har någon hel Arts låda full med roliga tutor och sirener och lite av varje. Mm. Saker som gör ljud? Ja. Ja. ja, jag samlar ju på sånt <laughs> av någon anledning. Mm. Ja, just. Det. Ja, men eh, i gymnasiet då? Då mm. väljer du att gå en teaterlinje, va? Precis, Kulturama. Och då hade du? Bestämte, liksom, att, eh... Ja, det är det jag ska syssla med. Ja. Vad är det för skola? Det är en eh, estetisk skola. med eh, Inriktningar som teater, och musikal, och eh, musik, bild, form och sådana saker. Var finns den? Någonstans? Hammarby sjöstad. Mm. Gick jag då. Den finns på Odenplan också, tror jag. Men mm. Hammarby sjöstad gick jag. Och Då bodde du i Södertälje? Ja, här. det gjorde jag. Ja. Så då pendlade jag. Mm. Och där började jag bli van att pendla. <laughs> Men hur ser en dag ut på en sån skola? Liksom? Är det, hur fördelar man? För Det ska väl pluggas också misstänker Absolut. jag? Absolut. Det, det var ju helt vanliga ämnen också. Mm. Gör jag Som matte och svenska och språk och biologi och allt möjligt. Varvat med långa teaterlektioner eller vi kunde, kunde välja in sång också som ämne till exempel. Mm. Modern dans provade jag på där också. Uh, ja, men Så det var varvat, varvat teater och, och uh, normala lektioner så att säga. Mm. Men, du, du kom ju ändå in liksom i, i gymnasiet med en viss erfarenhet. Mm. Vad, hur utvecklades du på skolan? Vad bidrog den mest med, känner du? Uh. Vad hände liksom där? Så att... Jag hade ju Södertälje Teateramatörer i ryggsäcken och jag lärde mig ju den formen av, av teater och jag kunde liksom allt som hade med STA att göra. Men Teatersverige är ju stort, så när man kom till Kulturama så fick man ju lära sig ännu fler teaterövningar och andra synsätt och, och nya, nya former av, av teater. Mm. Och... Till exempel mer inriktningar. Vi hade ju olika olika teaterlektioner för det finns olika teaterformer. Till exempel fysisk teater, som jag fastnade för väldigt mycket. Mm. Det tog jag med mig väldigt mycket ifrån. Och det är ju då alltifrån eh, meme till hur man använder kroppen för att berätta eller gestalta. Eh, clown eller också fysisk teater. Eh, ja, Jag tycker det är skitroligt att använda kroppen som... Som verktyg på scen. Mm. Det gillar Så det var någonting du fastnade för lite grann under gymnasietiden? Liksom. Precis, ja. precis. Men vilka dörrar annars öppnar liksom det för dig att, att gå en gymnasieskola? Är det liksom, grundar, det sig, eller grundar man sin karriär lite grann där eller är det bara? Ja, utveckling? mycket skedde ju parallellt. Alltså det, det, är ju, det är ju förstås utbildning mm. eh, att få, få hålla igång och få, få hålla intresset brinnande liksom för teater. Uh, och man fick nya vänner, uh, man fick prova nya saker liksom varje dag. Vi gick i parallellklass med en filmlinje uh, och där kunde man ju, där fick vi knyta kontakter liksom och, och när de filmade så kunde vi skådespela i deras, deras filmer mm. och så vidare. Ja, men det var tre väldigt roliga år. Mm. Mm. Men sen efter gymnasiet där så alltså, hamnade du på Kungliga Operan. Ja. Uh, hur gick det till? Ja, hur gick det, till? Äh, jag... det var väl ändå ett främmande ämne? för dig? Liksom, ja. det var det. var Eller Vad visste du om operan innan? Ja, jag, inte mycket. alls. Jag hade aldrig varit på Kungliga Operan och hade väl ingen, ingen koll på operaform heller. Men de sökte, sökte skådespelare, så då var jag där och fick göra audition. Och samma dag fick vi veta att ja, du får, du får den här rollen. Mm. Det var då inte en sångroll, inte en opera, operaroll, men. Men vi, vi var med en väldan massa på scenen då. Mm. Hela första akten och hela sista akten och hela föreställningen var väl en fem timmar tror jag. Ja, det var det. Herregud. Ja, Parsifal. Just det. Av Wagner. Wagner, mm. Hur många föreställningar blev det då? Eh, är nog att ljuga. Det kanske var mindre. 7 14, tror jag. Mm. Man, man gör tydligen inte så många föreställningar på, på Operan. För att, och man spelar inte så ofta heller. Okay. Just för att det är, det är så otroligt ansträngande för, för opera operasångarna och operaskådespelarna att framföra en föreställning. Mm. Då måste man ha en till två dagar vila innan man kör igen. Det är som att springa ett maratonlopp liksom. Så det var häftigt. Fem timmar, det låter rätt länge. Alltså. Det är ju en halv arbetsdag liksom. <laughs> Mer, ja. Är det någon som har tid att gå dit och titta på det här? Liksom? Det är ju det. <laughs> jag, jag, jag ska inte... Jag förstår väl att folk kan uppskatta opera, men jag... Jag har inte riktigt förstått mig på det. Men det är faktiskt fullsatt i salongerna varje, varje föreställning nästan. Mm. Och det är folk som tittar och uppskattar det. Ett intresse som vad som helst kanske? Ja, men kan verkligen. Ja. verkligen. Du, men liksom, vad tog du med dig därifrån då? Jag fick jobba med en fantastisk regissör som heter Christof Loy. Där. Och det har jag fått veta lite efteråt. Jag hade ju ingen, ingen koll på operaregissörer heller. Men att han, han är en av de bättre man kan jobba med här i Sverige. Då. Och han har väldigt bra koll på teater också. Så det var, det var väldigt mycket skådespel i den föreställningen. Mm. Vilket annars kanske kommer i andra hand på en operaföreställning, då är det sång och det är liksom mer placeringar än, än skådespel. Mm. Mm. Uh, ja, det var också att få knyta lite kontakter där liksom och få, få träffa träffa en helt ny liksom, bransch. Mm. Så det är en skillnad så att säga? Absolut, uh, uh. absolut. Det skulle jag What säga. Vad är den största skillnaden tror du? Uh, det var opera. Och de stora operasolisterna, när vi kom till de tidigare repetitionerna, då hade ju de allt klart redan. Ja, mm. Nu ska jag öva in och sjunga Gurnemans i den här föreställningen. Då kunde han det redan. Då hade han liksom sin roll och sen ställde han sig på scen och gjorde det bara. Mm. Det var inte lika mycket som av teatern, att man provar sig fram. Att först så måste man ju prova det man inte ska göra och sen kan vi göra det vi ska göra. Liksom. Det var inte samma sätt. utan det... Det, var, det satt mycket tidigare. Mm. Mm. Okay, så det var lite nytt för dig att se det? Liksom. Ja, men precis. Mm. Du, 2015 får ju du Eltes kulturpris som årets debutant ja. för din roll i kabaret Precis. från året innan. Ja. En föreställning som får väldigt bra kritik i medierna. Mm. Jag såg något mobilklipp, någon som har filmat. Mm -hmm. Jag tror att det är ett intro. Är det Willkommen? Säkert. Ja. ja, just det. Men där du också visar en del danstalanger. Ja. ja. Är det en dans någonting man måste kunna i din bransch? Liksom? Ja, man ska väl kunna röra sig på ett självsäkert sätt. Jag tycker dans är väldigt roligt också, men det är ju förbannat svårt. Alltså. Mm. Ja. Men det påstår jag väl att det är, det är ett stort plus om man kan, man kan röra sig kontrollerat. Men Hur har det varit för dig när det gäller dansen? Har Det varit naturligt? Sådär? Nej, det kan jag väl inte påstå. Kabaré var ju väldigt mycket dans, mycket där, där alla ensemblenummer. Då hade vi ju Linda Kumlin som koreograf. Och henne har jag jobbat med flera gånger, i, mm. som, där hon har koreograferat. Uh, men det är ju en grej att dansa i en musikal samtidigt som man sjunger, samtidigt som man agerar. Mm. Ska man dansa när man bara dansar, liksom, att det bara är dansen som är själva uttrycksformen? Är Det tycker jag är desto svårare. Mm. Uh, det är inte lika lätt att övertyga publiken. Då. <laughs> Nej. Okay. Men det är så att det där funkade rätt bra för dig? Liksom. Ja, ja, men visst. Ja, jag vill jättegärna dansa mer. Jag mm. skulle tycka att det var förbannat roligt. Mm. Men det är ju himla mycket att hålla reda på. Speciellt andningen. Ja, okay. ja. Och sjunga samtidigt. Och, och hålla flåset. Ja. Mm. Men i och med det här priset liksom och den goda kritiken. Var, ja. var den här föreställningen lite av ett genombrott för dig? Ja, Eller är det jag som har dålig koll? kanske? Bara? Nej, du har, du har jättebra koll det här, <laughs> jag har jag ju. Jätteroligt att höra. Men... <clears throat> Ja, det kan man väl säga på ett sätt. Det, det, var ju, det blev ett genombrott i eh, Södertälje Teatramatörer också på ett sätt. Att shit, det här kan man göra på den här scenen, eh, mm. på Sagateatern, så kan man sätta upp en sån här storslagen musikal då Vi hade gjort Grease där innan, som också var en fantastisk musikal. Eh, och det blev början på en ny era i liksom, på musikalsaga. Alla blev sugna på att göra musikal. Och sen kom då Mats Hedlund och ville göra Cabaret. Mm. Mats är regissör och skådespelare. Uh, det, det var väldigt häftigt att få göra en sån klassisk, klassisk föreställning som Cabaret och få göra den rollen också, konferencieren. Det var superhäftigt. Mm. Uh, men det blev ju ändå någon form av nystart på, på mitt intresse för sång och, och Teater liksom. Mm. Ändå. Musikal. Av den formen. Det. Och det är någonting du skulle vilja göra mer av helt enkelt? Eller? Ja, jag älskar musikal. Jag tycker det är förbannat roligt. Mm. Kul att blanda konstformer. Just det. Mm. Du, i höstas så får STA flytta ut från Sagateatern. Mm. Efter 33 år som hyresgäst där. Ja. Jag vet att du var där den kvällen. Jag var där. Avskedskvällen så att säga. Begravningen. Hur, hur var det? Nej, det var... För du har just beskrivit det som en begravning. Vet jag. Ja. Eh, det var väldigt vemodigt mm. eh, att... För det har varit ens andra hem på ett sätt. Jag är uppväxt där och, och, och allt jag har lärt mig om teater. har ju skett i de lokalerna. Där fick man ta de första stegen. Och där har man fått se andra ta sina första steg eh, ut på scenen. Så alltså, det var väldigt, väldigt vemodigt. Mm. Vi var samlade en stor skara som har, som Saga betytt väldigt mycket för. Hela det här gänget då som var där och mm. tackade av lokalen. Men vi gjorde det med, med glädje och hopp om en, om en bra framtid. Mm. Ja, hur känns framtiden lokal. nu då med tanke på det? Just det här. Mm. För SD, kanske först. Mm. Vi, vi tror ju på en, en, en ny start på ett sätt. Att mm. vi snart får tag på en ny lokal och kan starta upp verksamheten och hitta nya sätt, skulle jag tro. Eh, nya sätt att spela teater. För STA har ju alltid varit signifikant med Sagateatern. Eh, våra föreställningar har alltid varit anpassade för den lokalen. Och jag tror att nu när vi hittar en ny lokal, som vi förhoppningsvis gör snart, så så kan vi nog komma på andra sätt. Eller, eller utveckla teaterformerna. Mm. Mm. Okej. Okay. Du, jag tänkte. Men har du pluggat någon mer teater så efter gymnasiet? Eh, det är nu jag pluggar. Jag mm. eh, pluggar sång och teater på Sunderbergs folkhögskola. Mm. Men inte... Nej, inte sen gymnasiet. så. Nej. Då har jag jobbat. Så det har blivit en paus däremellan? Så att säga. Ja, är det, just studiepaus. Är det? Jag hade fullt upp med jobb och, och andra saker. Jag hade liksom inget behov av att plugga då i mm. alla fall. Mm. Hur är lång är den här utbildningen? Det är ett ettårig utbildning så jag slutar nu i maj. Mm. Hur har den varit? Det har varit jättekul. Mm. Det är ju återigen liksom att få hålla på med det varje dag och få möta andra människor som har andra erfarenheter än Södertälje Teateramatörer och, och Södertäljes kulturliv. Eh, som jag på ett sätt kan utan och innan. Mm. Eh, och så får man möta andra. Aj, så det, det, det har gett mycket liksom. Mm. Eh, och få jobba ännu mer med musik och teater. Hur man kan använda teater för att, för att gestalta musik eller hur man kan använda musik för att gestalta teater. Ja, mm. häftigt. Ja, men har det liksom, har det utvecklat ditt musicerande också då? Ja, det har det. På vilket sätt då? Jag har fått sjunga ännu mer, sjunga mycket i kör i skolan. Få spela mycket instrument. Det är ju vi som, som spelar när vi har konserter eller så. Så är det ju vi i klassen som lirar. Och det är ju, alla har ju väldigt olika instrumentförmågor, vissa spelar eh, gitarr, andra bara bas, vissa trummor mm. och så vidare. Men jag lirar dragspel och ukulele eh, och det är roligt att se vilka låtar man kan stoppa in det i. Mm. Är det svårt eller? Ja, det är ju inte alla låtar det passar, eh, men det har ju också öppnat upp för vilka låtar man kan göra kanske. Mm. Eh, Banjo har jag fått spela en hel del. Det gör jag ju egentligen inte annars, men, men det är många låtar som har behövt banjo. Så mm. då, då har jag fått lira banjo. Mm. Det var kul. Jag tänkte att vi skulle byta lite ämne på ett sätt. Ja, fast egentligen inte. Men du arbetar ju med något som heter Kultur 365. Ja. Eh, och det är en verksamhet som finns inom kommunen där man vill göra meningsfulla aktiviteter åt kommunens seniorer. Precis. Du är där med i något som kallas för Playmakers. Mm. Vad nu, är det du gör där? Ja, Nu jobbar jag inte med det längre. utan Jag jobbade där två och ett halvt år från vad var det, 2013 och två och ett halvt år framåt. Okay. Eh, och då... Ja, men playmakers går ut på att eh, lyfta generationsmöten. Att eh, ungdomar med eh, teknikkunskap och med något form av intresse för människor och gärna kultur också får komma ut på äldreboenden och träffa äldre. Mm. Och där har vi då sett att det finns jättemycket win-win-situations, som vi säger, av av det generationsmötet, mm. att de äldre får ta del av de yngres kunskaper om tekniken till exempel och vice versa. Mm. Vilken teknik då? Till eh, ipad är vårt främsta verktyg då när vi är ute. För där kan man ju verkligen få tag på allt. Den är liten och smidig och eh, du kan få tag på favoritmusik, du kan få tag på bilder på platser de har bott på. Man kan vandra på gatan med Google Maps till exempel och se hus de växte upp i. och så vidare Se filmklipp eller ja, allt möjligt. Mm. Det vet, ju, vet man ju vad man kan göra med en Ipad. Mm. Mm. Men hur mottogs det? Fantastiskt. Det är, vi tillgodoser ett behov som jag tror verkligen behövs för de äldre. Jag jobbade mycket med Sandra Karlung som jobbar kvar nu, Kultur 365 och Playmakers. Och vi båda har ju rötter från teater och musik liksom. Så vi använder mycket det i mötet med de äldre, att sjunga med dem, att uh, spela teater uh, och, uh, och använda det för att öppna, öppna deras sinnen och minnen. Mm. För, precis, för det är ju ändå, ni höll ju ändå både på med liksom musik och även det här med tekniken i en kombination. Liksom. Ja, kulturteknik nämnde vi några gånger, liksom, att kunna använda tekniken för att få, få kultiverade upplevelser. Vi gjorde många program till exempel där vi samlade alla som var intresserade på äldreboendet, samlade vi dem i en samlingshall och så höll vi ett program om ett tema som ofta de äldre själva fick rösta fram. Vad är ni intresserade av? Aha, ni vill ha ett program som handlar om resan till Paris till exempel. Då låtsades vi att vi åkte till Paris med det här gänget då, och fick se bilder på vägen. Vi åker buss förbi Gränna och då får alla smaka polkagrisar och få se hur gör man polkagrisar. Och sen åker vi vidare och nu är vi framme till Paris och då kan man spela lite dragspel och sjunga lite Edith Piaf. Och så får de välja, vad ska vi göra i Paris? Ja, då är det någon som vill se Notre Dame och då googlar vi fram bilder på Notre Dame till exempel. Mm. Så det var, vi jobbade väldigt mycket efter de äldres önskemål. Det var ju, programmet i sig kanske inte var det som skulle vara i fokus, utan det var ju det personliga mötet. Att de skulle få se eh, vilka som bor på deras boende. Jaha, här, här sitter en tant bredvid mig som jag aldrig har träffat förut, mm. men hon bor tre Tre korridorer bort till exempel. Mm. Och sådana såna möten var vi mycket ute efter. Mm. Och att de skulle få bestämma själva vad programmen skulle, vilken väg det skulle ta. Mm. Men det här, för jag, vet att, jag vet att ni ibland även bjöd in förskoleklass i, i samband mm. med det här. Men just det här generationsmötet, var, varför är det så viktigt? Eh, Lars Alin som är eh, projektledare då för Playmakers och eh, verksamhetsledare för Kultur 365, han har alltid sagt det att han tror att ungdomsceller kan smitta av sig. Uh, och det tror jag också efter, efter det vi har fått uppleva när vi har bjudit in uh, en förskoleklass till äldreboendena, när vi till exempel haft julprogram eller vad har vi mer gjort, haft dockteater. Då tittar ju barnen på dockteaterföreställningen och de äldre tittar på barnen. Mm. Eh, för skratt smittar ju av sig. Och eh, det, det, barnens livlighet gör ju också det. Att få se barn, man blir ju man blir glad helt enkelt. Mm. Eh, ja, av den lekfullheten. Vad har det gett dig att, att arbeta med det där? Otroligt mycket. Mm. Eh, jag hittade verkligen Uh, en kärlek till, till den musiken bland annat. Uh, som, som ofta önskas ute på vård och omsorgsboenden. Ja, för då blir det ju såklart musik som är, som är uh, äldre. Så att säga. Äldre. på Rammel och Monica Zetterlund. Eller, uh -huh. eller sådär. Kände men du, också... Kände, förlåt, kände ja? du till den musiken innan? Ja, men det gjorde jag väl. Det, alltså, det är väl lite både och. För vissa frågor Det är någon som har frågat så här, jaha, men du... Du tycker om den musiken eftersom du har jobbat med det här. Och andra har sagt, aha, du har jobbat med det här eftersom du tycker om den musiken. Men det är lite både och. Jag började jobba där för jag tycker om den musiken och vice versa. Jag tycker om den musiken för jag har jobbat där. Mm. Uh, så det är. Åt båda, båda håll. Mm. Så du har fått med dig en hel del saker från? Ja, den publiken också. Hur, mm. hur man hanterar den. Uh, Demenssjukdomar har jag lärt mig otroligt mycket av. För vi fick ju gå eh, kurser hos demensteamet och då, demensexperter. Då. Hur man ska bemöta eh, de äldre på boendena. Hur man ska bemöta dem med demens. Hur man hanterar vissa situationer. Eh, ja, så det har gett mig supermycket. Och jag saknar det väldigt mycket. Det gör jag faktiskt. Jag vill, jag vill ut mer och spela för pensionärer. Mm. Mm. För det blir ju någon form av... Alltså det är ju, du interagerar ju med publiken Såklart väldigt mycket. Ja, det, Är det någonting du gillar att göra? Ja, det, absolut. Det är publiken som är den största motspelaren, tycker jag. Även om man har en massa kollegor på scenen man står med så, så tycker jag publiken är, det är den som är roligast att interagera med. Mm. Det är ju de, de som ska uppleva. Mm. All right. Du, tänkte att vi skulle prata lite om Täljerevyn. Mm. 2016 så blir du den ja, yngste ensemble i på väldigt länge, kan man väl säga. Ja. Många säger också att du, du med din närvaro väckt ett nytt liv i revyn också, vilket är ju kul. Ja, det är jätteroligt att föra höra det. Vad visste du om revyn innan du gick med där själv? Jag visste väldigt mycket om mm. revyn innan. Jag har suttit i publiken i massa år och tittat. Eh, alltid gått på genrepet bland annat. Eh, och på ett sätt så har det liksom, vad säger man, spritt, sprittigt, spruttigt, vad säger man, eh, i kroppen på mig. Ja, okay. mm. eh, <laughs> ja, vad säger man, vad är verbet? Ja, Anton? <laughs> Anton? Nej, okej. Okay. Nej, det har... Ja, jag fick eh, liksom lusten att kliva upp och vara med i det där gänget. Mm. Eh, för att jag tyckte det var väldigt roligt. Tellervin är ju väldigt rolig. Mm. Eh, och sen fick jag ju då frågan av Lasse Karlsson. Men, men jag tänker, för att... Om jag har förstått det rätt så är mm. inte du den klassiska publiken kanske för Tellervin. Alltså åldersmässigt, om man tänker. Alltså, både ja och nej. Ja. Efter Kultur 365 så blev ju pensionärerna min publik. Mm. Och det är ju mycket pensionärer som går på tällervin. Så tanken var ju då, när jag fick vara med, att kanske föryngra publiken. Men istället så kom det ett helt gäng från om föreställning och tittade. Mm. E och så du har ett följe alltså? Ja, ja. Eh, det är väldigt roligt tycker jag. Och jag, jag gör ju det med glädje. Jag tar på mig en hög hatt och sjunger en låt av Karl mm. Det skojar ju de väldigt mycket om också att aha, här försöker vi föryngra vin och så blir det bara en mossig, en mossig 22-åring. <laughs> ja, just det. Ja. <laughs> det var det vi fick. <laughs> ja, precis. Men eh, hur var det då att kliva in där som den nya killen? Ja, jag hade jobbat med många av dem tidigare. Hans Kviström och Oven någon gång, mm. Torbjörn. Så det var ingen ny miljö sådär egentligen? Kanske. Nej. Men det är ju ett tajt gäng. De har ju hållit på i herregud, 20 år. Det är länge. Mm. Så de är ju ett tight gäng och vet precis vad de håller på med. Uh, och det var ju mycket sådär skoj i början om att jag var yngst. Jag fick inte gå för nära scenkanten och att Åsa och att, uh, Dellhamn då tog rollen som min mor i uh, ja, men Det var häftigt, det var bara att åka med liksom. Mm. För att det går väldigt fort i repetitionerna. Man kliver in och så har vi, har vi några nummer färdiga och då är det bara att göra det. Då är det bara att leka fram de här grejerna. Vi har några sånger färdiga och då då är bara att läsa noterna och köra liksom. Mm. Vad känner du att du bidrog med då, som ny och kanske lite yngre medlem? Ja, ja, det där är en svår fråga. Det där, det där får man nästan fråga, fråga de andra. Mm. Vad, vad skillnaden är från tidigare. Men jag hoppas väl att, att man, man har varit en, en frisk vind. Uh, att, uh, att man har fått med ämnen som, som de kanske inte har tänkt på. Mm. Nu till exempel senaste revyn så skrev jag en Pokémon-låt om Pokémon Go. Jag spelar inte Pokémon Go själv, men, men man har ju koll på vad kidsen gör. <laughs> ja. Den hade nog inte varit med annars till Nej. exempel. Mm. Jag tänker just 2016-revy, den första du var med i. Mm. För man tävlar ju också i revy, det blir mm. ju ett SM för det och så vidare. Precis. Och där går det ju väldigt bra för Täljerevyn det ja. året. Du får ju i samband med det ju Parnivik stipendiet. Ja. Ett stipendium som delas ut till en, eller den eller de som vill utbilda sig inom revyformen. Ja. Eller, eller på något sätt ha bidragit till formen. Eh, Parnevik är ju då Bosse ja. Som själv är komiker och imitatör. Levande legend. Levande legend. Och för övrigt är han också pappa till före detta golfspelaren. Då, mm. Och nuvarande tv-stjärnan kanske. Eh, Jesper Parnevik såklart. Mm. Men hur kändes det liksom att, att kliva in där och göra en sån succé så fort? I Täljerevyn? Ja. Om uh, du får bekräftelse på det. Nej, det var skitläckert. Det mm. var jättehäftigt. Intronumret var ju som så att ansamben, uh, förutom jag då, klev in och körde uh, ett Queen-nummer med ja, svensk text. Då. Uh, Välkomna hit till Täljerevyn, sjöng liksom. Och allt det där avbryts med att jag kommer in som gammal farbror och säger ja, hej, vad roligt att alla har kommit för att höra om mitt första år i Täljerevyn och få göra den entrén liksom och så applåder av publiken. Där är han, nya valpen liksom. Och, nej, det var skithäftigt. Jag kommer mm. ihåg premiären. Herregud, vad jag skakade alltså, mm. för det, det var läckert. Det var ju mm. på ett sätt en liten dröm som gick i uppfyllelse. Mm. Mm. Men hur är det liksom? Du har ändå suttit i publiken några år där och sen så ja. plötsligt bara. Står det där liksom. Mm. Går det att greppa på något sätt? Eller? Ja. Det, vi jobbar ju så intensivt så det, det är ju bara det är bara haka på liksom. Uh, och det är mycket som händer uh, med sångrep, dansrep, uh, sketcher, skriva. Uh, så det, det är ju bara att revyn när den är igång mm. och då, då fattar man. Mm. Okay. Hur, vad tycker du om liknelsen med Karl Järad då? Som... Ja, Karl Järad är ju en förebild på ett sätt. Mm. Uh, han, han, han var ju superhäftig. Har gjort många, många häftiga kupletter. Jag tror han är lite mer politiskt engagerad än vad jag är. Mm. Eller att Han var. Han jobbade mycket med politisk satir. Mm. Uh, och satte dit dem han inte höll med. Mm. Mm. Men annars är det kanske smickrande? då? Absolut. Ja. Det är det ju förstås. Mm. Det är det förstås. Jag tar mig glädje på mig en <laughs> hög hatt och dansar med käpp. Mm. Ja, men kul. Du var ju med i årets upplaga också. Mm. Men kommer du fortsätta med det här då? Ja, mm. det, det kommer jag nog. Mm. Just, nu, just nu ser jag ingen anledning att mm. inte göra det. Kommer du liksom vara en av de gamla rävarna till slut tror du? Åh oh, herregud, det vet jag inte. Är det jag som kommer, kommer vara Hans Qviström eller Ove Lidenvall om mm. 20 år? Kanske. Vi får se. Spännande. Ja. Du, vi har fått ett svar på vår fråga här. Det är spruttigt tydligen som ska vara rätt här. Är det spruttigt? Ja. Det har spruttit i kroppen på mig. Ja, men det låter ju jättebra. Mm. Tack Anton. Han levererar här, det är skönt. Ja. Du, du är ju också teaterdirektör. Mm, precis, mm. mycket riktigt. Mm. Teaterdirektör. För Kasperteatern Kringelgumman. <laughs> så är det. Ja. Men berätta om... Det är dockteater vi pratar om. Det är dockteater, mm. absolut. Vad är det som är så kul med det? Det är fantastiskt roligt att, precis som jag nämnde tidigare med fysisk teater att, att använda kroppen som, som verktyg på scenen. Och, och där är ju fokus är ju sagorna jag berättar. Men verktyget är ju dockor. Mm. Och mitt mål är ju att både stora och små ska tycka att det är roligt. Och jag tror att jag lyckas. Mm. När började du med det? 2010 tror jag det var. Mm. Så fick, fick jag samtal från Tori Källberget. Eller Tori Källberge ringde Södertälje Teateramatörer och sa. Vi vill starta en Kasperteater på Tori Har ni någon som kan tänka sig att vara med? Och Då var jag med ett litet gäng där vi var väl tre, fyra stycken som startade upp den här Kasperteatern Då mm. Och då var önskemålet att göra Kasperteater alla 1800-tal. Och Det var jag inte riktigt taggad på. för då är Det det, är ju, det handlar ju då om Kasper. Det är en karaktär som bland annat slår i sin fru och tappar sitt barn för trappen. och såna saker. Okay. slår en krokodil. och Slår polisen och sådär. Det är mycket slapstick. Mm. Det är ju fantastiskt roligt. Men det är ju mer för vuxna än för barn. Mm. Och jag vill, jag vill spela för en större publik. Både barn och vuxna. Så jag valde att göra klassiska sagor. Till exempel som Rörluvan eller Bocken och Bruse. Mm. Sådär från Bröderna Grimm eller H.C. Andersen. Mm. Så det gör jag fast på mitt egna sätt. Det mm. Man får lov att skruva till det lite ibland. Men då, men då gör du det på Torekällberget på just 1800-talsveckorna? Ja, 1800-talsveckan. Det är julmarknaden till exempel. Vid påsk har jag spelat också, nationaldagen, midsommar och mm. så vidare. Mm. Men sen lirar jag även på andra ställen mm. om det är någon som ringer och är intresserad. Mm. Men dockorna då, är det någonting du gör själv eller? Nej, jag är väldigt dålig på att skapa själv så sådär Dels för att jag har nog inte det tålamodet att kunna göra egna dockor Det, det vore, ju, vore ju väldigt praktiskt och väldigt kul mm. att kunna göra det Men dockorna har jag bland annat fått det, det händer ibland att folk kommer fram till mig och säger Ja men du spelar ju dockteater, jag har en massa dockor hemma för det är ju någonting folk har hemma visst, ja. eh, handdockor okay. som eh, deras barn eller barnbarn har lekt med men inte använder längre. Så de skänker dockor till mig, eh, eller så har jag köpt dem om behövt någon speciell karaktär. Eh, jag har fått hjälp att sy några också. Mm. mm. Så hur ser ensammen ut nu med docker? Är de många? Eller? Ja, de är ganska många. Det är en hel resväska full med docker. Det är ju bra. Vissa karaktärer återkommer ju i flera sagor. Stora Stygga Vargen till exempel. Han är mm. ju både med i Tre små grisar och Rödluvan. Och... Mm. Så han får många roller där. Han får många roller, det får han. <laughs> ja, men vad kul. Mm. Du, jag tänkte lite framtid här alltså. Ja. Ehm... Vi har ju inte hunnit snacka så mycket om film, men du har ju faktiskt hållit på lite med film också. Lite grann. Jag hittade någon film om nätmobbning till ja, exempel. Du har ju varit med i en ICA-reklam. Ja. Och sen har du även gjort komiska små korta klipp där du provar sporter på YouTube. Jaså? Ja Ja. Ja, men herregud. Oj, har du hittat det? Ja, jag hittar hittat det mesta. <laughs> ja, ja, ja. Väldigt roligt faktiskt. Okej, okay. ja, vad bra. Men sen. Du är inblandad i något projekt som heter Så länge jag lever. Mm, precis. Och enligt IMDB då, som är en filmsajt så ska den bli klar 2019. Men det är kanske. Ja, jag vet faktiskt inte så mycket om den filmen längre. Uh, men Du började för några år sedan. Inför. Ja, det var några år sedan. Uh, nu kommer jag inte ihåg när vi började spela in den, om det var 2011 eller 2012 uh, kanske. I Facebookgruppen så var det 2011. Va? 2011. Ja, uh. uh. uh, den utspelar sig då. Uh, 40-tal i Sverige på ett sanatorium där, där man blir inlagd för tuberkulos och de lite ja, märkliga experiment man gjorde på, på de inlagda då. Mm. Skar upp bröstkorg och kolla lungorna och så där. Och då spelar jag en kille som heter Sven Lundberg som är jag är väl lite typecastad i den rollen. För han är lite kinrekisen. Han sjunger och spexar och fixar. Så han är, han är en annan utgåva av mig själv. Tror jag. Men vad, är, vad, är, vad händer med det projektet just nu? Jag tror att det klipps fortfarande. Det är ju så där med, med lågbudgetfilmer. Att det kan ta otroligt lång tid att få ihop det hela. Så jag tror att den, den fortfarande klipps. Mm. Och kanske kommer det ut då. Kanske ja, kommer ut. Ja. Jag vet faktiskt inte. <laughs> det blir en glad överraskning. fall i så fall. Vad har du för planer annars? Eh, så länge jag får fortsätta med det jag tycker är kul så, så är jag nöjd. Mm. Jag kanske ska fortsätta plugga till hösten. Jag vet inte eh, än om man ska söka, söka Någon till folk folkhögskola eller, eller vad som händer. Men det är den här banan jag vill köra på mm. i alla fall. Är det någonting som du, om du bara fick drömma liksom, skulle vilja prova på eller? Alltså det här med film bör man ju kunna i den här branschen tror jag. För att ju mer man kan, desto lättare är det att få, få jobb. Att, att vara mångsidig, mm. Att både kunna göra scenroller och, och film. Jag borde väl kanske gå en kurs i filmskådespeleri, för jag är lite för duktig på att prata tydligt och att använda kroppen eller minspel. Mm. Och det är ju ingenting man gör i film vad jag förstår. Nej, eller? det är ju inte det, utan där är det ögonen som ska tala. Där är det det lilla uttrycket som ska komma fram. Det tror jag, jag vet ju väldigt lite om film mm. egentligen, men, men det är det jag har förstått. Mm. Jag har gjort casting någon gång sådär där de har sagt att ja, ah, du håller på mycket med teater va? Ja, ja, ja. Jobbar du med äldre också? Ja, ja det gör jag. Ja, för du talar väldigt högt. <laughs> ja, det är inget jag tänker på själv. Nej. Men det är svårt, så det, det, borde jag, det borde jag väl lägga mer tid på. kanske. Mm. Men, men vill du det, då? Ja. Jag tycker inte att det är lika kul som att möta en live-publik. Det är ju inte samma sak. Jag, som jag nämnde, triggas jag av publiken. Det är ju min främsta mot och med mm. Den triggningen har man ju inte med en filmkamera framför sig. Nej. Det är inte samma sak riktigt. Där får man belöningen först långt efter uh, när filmen har klippts klart till exempel. Mm. Mm. Tror du att du blir kvar i Södertälje rent? Uh, ja, jag kommer nog uh, alltid ha en väldigt stark koppling till Södertälje i alla fall. Just nu har jag ingen plan att flytta härifrån, Nej. men uh, Södertälje har ju, har ju betytt väldigt mycket för mig. Och kommer nog alltid att göra. Mm. Så jag, jag kommer nog alltid på ett eller annat sätt komma tillbaka hit. Mm. Mm. Så vad har det betytt för dig? Går det att sätta ord på? Liksom? Hur har det, vad, har det för, vad har det betytt att växa upp i Södertälje till exempel? Uh, Tror du? Att växa upp i Södertälje för mig har ju varit signifikant med, med Södertälje teatramatörer. Det är min uppväxt på ett sätt. Uh, och det har, ju, det har ju betytt allt. Liksom. Det, är ju, det är det som har gjort att jag sysslar med det här idag. Uh, verkligen. Och det kontaktnät som jag har, har fått, uh, fått liksom hitta i den här staden. Mm. Ja. Men smittar den av sig? Får man kontakter i andra städer också? Liksom. Eh, Finns det något sånt nätverk? Typ? Nej, inte riktigt. Uh, det har väl någon gång att det ena har lett till det andra. Uh, men, men det är ju svårt. Skulle jag flytta till en annan stad så är det ju att börja om från början. Liksom. Mm. Men uh, här känner jag många och många känner mig och det, det betyder väldigt mycket. Mm. Uh, ja... Nu är väl närmsta, jag har lite andra kontakter. <laughs> ja, just det. Men det är ju inte jättelångt bort. Nästa kommun bort liksom. Mm. Men jag tänker, du sa ju att du var väldigt nöjd med just det här med, liksom, räcker det med jobb för dig här i Suttälje, liksom? eller vad tror du? Eh, det är svårt. Jag tror att eh, hittills har det funkat, men det är ju också för att jag hade en fast tjänst på kommunen där jag fick vara eh, kultur. Kulturassistent ute på äldreboendena. Och nu för att jag fått plugg och sådär. Men jag tror att man, man måste kunna vara beredd att pendla. Jag menar, vi har ju så nära till Stockholm här mm. i Södertälje. Och det är också ett stort plus. Att kunna, kunna söka jobb och hitta jobb där också. Mm. Men annars då, Södertälje, liksom, rent privat, sådär. vad mm. tycker du om stan annars? Jag, jag diggar den här stan, mm. det gör jag. Varför det? Eh, jag vet inte. Det, det, den är, nu när våren kommer så är det ju så fint nere vid Marenplan till exempel. Eh, det kan ju vara så att jag är så kär i den här stan också för att jag kan den så mycket. Jag känner mig väldigt trygg här. Eh, det, kan, det kan nog vara därför också. Att det är lite hemma? Liksom. Ja, det är väldigt mycket hemma. Mm. Är det någonting som är dåligt med Södertälje? Eh, ryktet. Mm. Det är dåligt med Södertälje. Det, jag tycker att det ofta får ett oförtjänt rykte i media uh, och folkmun mm. uh, om uh, kriminalitet eller vad det nu kan vara. På vilket sätt har du märkt av det? Är det i medierna? Mest? Ja, i ja, medierna. Mm. Jag, tror inte, jag tror inte vi är värre än någon annan stad i Sverige Nej. egentligen. Nej, precis. Vad, finns det någonting du gillar att göra som inte har med de här sakerna att göra, som vi har pratat om hittills? Hm. som inte är musik eller teater yeah. eller sådär. Jag, jag, tycker, jag tycker väldigt mycket om naturen. Tycker jag är mysig. När jag var liten så var jag väldigt mycket ute i skogen. Så det, det uppskattar jag. Och det är också väldigt bra med Södertälje. Du kan sätta dig på en cykel och, och cykla i valfri riktning. Mm. Efter 20 minuter så är du ute på landet eller så är du i skogen eller, eller sådär. Mm. Man kan komma ifrån. Eh, den här ändå storstadskänslan mm. ganska fort. Men eh, du kanske inte har så mycket fritid? eller? <laughs> alltså Både ja och nej. De, de, lediga, de lediga timmarna spenderar jag ju också eh, med att öva till exempel. Ah. Eller att eh, införskaffa mig inspiration. Eller så där. Nu har jag en ledig helg och då ska jag besöka min far och min farmor och mina småsystrar i Nyköping där mm. de bor. Okay. Mm. Så lite kvalitetstid där med familjen. Liksom. Precis. Du, det har varit väldigt trevligt att ha det här måste jag säga. Ja, men Jättekul att få komma hit. Jag tänkte, finns det någon som du tycker att jag ska intervjua i Telepodden i framtiden? Någon person eller person Ja, där? jag var ju lite förberedd på att frågan skulle komma så jag har tänkt ut Susanna Lovén på Tore mm. Hon är museiintendent där. Hon är en väldigt intressant person. Hon har väldigt stora och spännande idéer och vet hur, man, vet hur man stoppar ihop det här till till exempel en 1800-talsvecka. Mm. Jag tror hon skulle kunna ha en del häftigt att berätta. Mm. Även Mikaela Hurme också. Okay. Vice ordförande i STA. Har varit väldigt engagerad i Rädda Barnen och nu är chef för fritidsgården i Hjärna. mm Spännande. Mm, två ja, personer men, som jag skulle vilja höra här. Jättebra tips. Tack så mycket. Ja, tack. Du, är Gustav Jelsing. Mm. Lycka till i framtiden och tack för att du kom till Telepodden. Många tack. Telepodden är producerad av AT Produktion. Programledare Tröste Evans. Producent Anton Kylbeck.